Ja, vi har Fedai framför oss, en trogen Darkwood supporter. Ja, Fedai, vi börjar på en gång. Vad tror du om matchen idag? Jag tror att det kommer bli en riktigt fin tillställning. Så, och jag ser framför mig en välspelad match. Dock jämn, men Dalkurd kommer ta hem det längsta strået. Örebro Syrianska har varit i form senaste matchen. Alltså. De kommer från tre vinster. Vad tror du om resultatet idag? Match? Jag ser inte det som några större hinder. Dalkurd är mycket mer spelskickliga i laget. Vi står på varandra. Och jag tror på en stabil seger. Vad vill du säga till spelarna? Stå upp för varandra. Ni har gjort det bra hittills. Skulle tappa ett mål. Alltså backa upp varandra. Visa moral. Håll huvudet högt. Okay, vi tackar så mycket för din tid för intervjun. Tack själv. Tack.